Ja, tjena på Askan och FSN. Välkommen ska ni där, vad det bara heter en ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt här på kanalen. Det är Rögle mot Skellefteå. Och Jelena är som sagt skadad. Kryssa här på tyckte att hålen var för hård. Finns på HD att läsa. Tror jag det var. Om de inte har betalt anmärkning natten nu. Vilket jag inte håller med honom om. Men ändå, han hade kunnat få 4 matcher kanske, men inte mindre tycker jag. Men samtidigt så, det är inte därför jag blir sur för att han blev avstängd 5 matcher. Jag blir mer sur för att han andra inte blev avstängd också i 5 matcher i så fall. Man kan inte ha en regel att man blir avstängd 5 matcher om man gör så, men en annan inte spelar exakt likadant. Så det är jag mer irriterad över. Och ja, det var som jag trodde ikväll, vem som så. Det är Johan Gustafsson i kassen, tumme upp det. Jag tycker Rifalk, det är inte Rifalks fel. Att jag har förlorat de här matcherna. Men han behöver vila, han behöver ta en paus, kanske tänka om lite. Och kolla in vad gjorde jag fel i matcherna. Och så kolla igenom det lite mer noggrannare. Ta en paus och kanske spela efter uppehållet den här veckan. Vad det nu är för uppehåll vi har. Jag har något sorts uppehåll. Ja. Hansson, Jonsson kör. Seide kör faktiskt med Ekestål. Och Lesen kör med Lagella. Jag vet inte om jag tycker Lagella. För jag tycker nog faktiskt att Johannesson borde köra som back istället. Men det är bara vad jag tycker. Eva Eriffa sa. Bengtsson, Brittén, Tamburini, Bristet, Sjögren, Pallola. Är som Ferguson Andersson. Som Bristet hoppar ner med Sjögren, Pallola. Jag tror, och Bengtsson, jag tror faktiskt det kan vara ganska bra att göra så. Så Bristet kan få köra med Sjögren som är rutinerad. Pallola som också är rutinerad mål. Pallola som ju spelar bra, ska göra mål. Han börjar få igång produktionen. Sjögren tycker jag ska vara den center. Det är en bra kedja. De på ytorna är uppepressade. Sjögren är lite mer defensiv. Han håller reda lite mer på spelet i kedjan. Som sagt. Och sen har vi Örvall. Så jag tycker gillar den kedjan ändå. Att man försöker göra sånt. Sen vet jag inte om jag gillar att Bengtsson kör där uppe. Men ja, det får bli. Men det kan bli intressant. Växjö vann idag. HV ligger sist. Linköping vann mot Örebro. Riktigt jävla skönt att de vann. Så kan Örebro sluta kaxa dig. Förlora mot ett riktigt jävla bottenlag. Kan jag säga. Men ja, det har väl vi också gjort. Men ja, de får skylla sig själv. Idag är det Mello. Sista delfinalen. Tumme upp för det klippet då i så fall. Den här videon kommer nog faktiskt upp idag. Direkt efter matchen. Om jag orkar. Annars kommer det upp någon annan dag. Och sen ska vi försöka få igång Rögle säsongsläge och lite annat. Uncharted på kanalen vill jag få upp. Jag vill få upp köra FIFA. Eller jag vill köra om en hel story. The Hunter. Jag vill köra om hela storyn-resan. Från början och faktiskt se hur långt jag kan klara det. Och så. Så det kommer bli gött. Men vi ses i matchen som vi ses där som sagt. Här kommer det 2-1 lägen. Pallola hittar Bristet och så studsar pucken över Bristets klubba. Bristet direkt passning till Pallola. Här blir 2-1 läge. Studsar till lite på Bristet. Får han den rakt på bladet, kan dra med sen, så är det ett bra läge på Lindberg. Var är Bristet? Han är på den bortre stolpen. Han är helt obevakad och där dyker Bristet upp på andra stora chansen i matchen för Leon Bristet. Båda gångerna framspelad av Olli Pallola. Oskar Nilsson i mål! Oskar Nilsson gör mål! Sätter 1-0 för Skellefteå! Vi ligger under mot Skellefteå, men riktigt dålig insats kan jag tycka. Vi har inget bra pris än dåliga passningar, dåliga uppspel, dåligt försvarsspel. Jag tycker Jäger dock gör det riktigt bra, så målet kan man inte. Det förstår ingen där som ens försöker trycka bort Skellefteå-spelaren som Jäger kan rädda. Förbannat dålig period, alltså jag vet inte vad de håller på med. Det har varit så här i 3 matcher i rad, då får han fan tänka ut något Camavo.
Speciellt byta bort första linan någonting. Nej. Riktig kass. Det är den här spelaren som typ är bra är på riktigt Bristedt. Eller Britten. Anton Bengtsson, han är den bästa spelaren i laget tycker jag. Han gör riktigt bra och han försöker och så. Men de andra gör ingenting. De gör ingenting. De skapar dåliga anfall. De dribblar istället för att passa. Och istället för att skjuta som Bristedt försökte göra. En riktigt dålig period. Detta är nog en riktigt dålig period. Detta är säsongens sämsta första period i alla fall. Färjestad, ja visst, vi släpper in 3 mål men samtidigt spelar vi bra. Så riktigt dålig period. Och Simon verkar ju vara världens sämsta sida nu för tiden också. Så det blir ingenting, inga klipp här heller. Men då kan vi ska säga att vi ses slutet av matchen istället. Eller något. Jag vet inte. Det blir inga klipp i alla fall. Vi ses senare. Kontringsläge. La Leggia. Pallola driver på mål. Pallola pucken. Och det är räddning. Och det är i mål. Han räddar först men det blir mål. Olli Pallola. Håller undan, kommer Jocke Lindström istället. Jocke Lindström i ett läge. Jocke Lindström släpper in 2-1. Britén vidare till Seider som spelar väldigt mycket i mål också. Boris Seider. 2-2 i Ängelholm. Det är 2-2. Jag tycker det är okej period av oss. Vi slutar väldigt bra, börjar okej, inte det bästa. Sen är det inte jättebra överlag ändå, men Unaila både fel av ja, Lagella eller vad, jag kan inte uttala hans namn, och Ryfors väldigt slarvigt. När Ryfors, varför lägger han inte bara ner pucken? Och för det andra Lagella, varför går du på byte där? Du måste ha bättre koll. För det andra klandrar jag inte Gustafsson på något av målet. Det är väldigt första målet går inte ens rädda. Han är helt skymd. Det är bara där Skellefteå, men ingen försvarar hemma. Andra målet, ja, det är återigen bra Skellefteå där. Inga jävla, lite slarvigt av oss på båda målen, men samtidigt de gör ju riktigt bra vid avsluten. Och snyggt på efter mål, ärligt talat. Men för andra så... Så känns det som att det här var en bra... En av säsongens... Det var faktiskt en av säsongens roligaste perioder till sett spelet. Det var bara mycket skridskåkning, många lägen. Det var bra perioder, eller bra hockeymatch. Period. Första var mer så, kanske inte så rolig för mig, men som sagt. För andra så, ja, 2-2, vi får se. Vi måste vinna ikväll, alltså vi kan inte förlora. Förlorar vi så drar vi kvar om oss. Så vi måste vinna. Men vi sätter igång med tredje, så vi ses efter dag, troligtvis. Riktigt fucking bra. Gott från Samuel Jonsson, men det är... Fri sikt för Gustav Lindvall. Britén till Tambellini. I mål! Vilket skott han har! Här kommer läget. Det är Anton Bengtsson på väg framåt. Anton Bengtsson i mål! Vi vinner mot Skellefteå med 4-2 efter att Adam Tambellini gör 3-2 och Anton Bengtsson gör 4-2 i match. Sen, första perioden tycker jag att Skellefteå är mycket bättre. De skapar mer målchanser. Gör det svårt för Gustafsson och får med sig 1-0. Andra perioden tycker jag att Skellefteå viker ner sig, men fortfarande är det bättre laget.
Och då kvitterar vi först till 1-1, sen gör de 2-1 och sen vi 2-2 innan periodens slut. En av säsongens bästa och roligaste perioder att kolla på. Sen kommer vi in i en tredje period där vi tar över helt. Vi mörsar ner Skellefteå, tycker jag. Vi gör 3-2, vi gör 4-2. Sen försöker Skellefteå där i slutminuterna och trycka in pucken. Men det går ej och vi vinner med 4-2. Och vilken match av Johan Gustafsson som gör säsongens bästa match enligt mig. Han är lugn, han är trygg i kassen. Och han gör det som räcker för att få med sig en seger ikväll. För övrigt så var nog det här en av säsongens faktiskt roligaste hockeymatcher. Det hände allt, den hade allt i sig. Det var fram, det var mycket fart i spelet. Och det gick vår väg också, som det var lite roligt också. Men som sagt, vi får se. Vi ska försöka få in någon repris från SHL. Om det går, så ni kanske får se målen här i denna videon i alla fall. Men om ni gillar videon, glöm inte tumme upp den. Kommentera någon hundra. Prenumerera så på notifikationen för att inte missa någon. Så ses vi antingen i Karlskoga eller Rögle säsongsläge i nästa video. Så får ni där. Ha det så bra och hej då helt enkelt.